Vi utgår från att den svenska regeringen förstår att journalister har ett uppdrag i mänsklighetens tjänst. Vi utgår från att regeringen förstår att Martin och Johan inte är brottslingar, trots att Carl Bildt inte tycks begripa skillnaden mellan svenska journalister som fängslats trots att de är oskyldiga och svenskar som fängslats för att de har begått kriminella handlingar.